skärmen. Men rid då. Okej. Du vet att man ser knappt någonting på skärmen. Kanske man zoomar in. Bra Ekman! Han håller. Hallå. Meningen att man ska stå still. Kan inte man backa på det här? Jag tror inte det. Jävla häst. Exakt. Det är fett svårt. Nu kör. Åh. Du får ju svänga hästen. Gå, filma på gubben. Filma på gubben. Jag gör ju det. Kom gubben. Men hallå, kör på riktigt. Det funkar! Och nu får du vända om. Vända om. Du ska till samma ställe, du vet, hoppa där. Du har inte ens klarat första. Du ser väl ettan där. Nu får du inte tappa farten. Tänk på att jag är i takt. Takt. Du ska fortsätta bara. Visst var det kul? Seriöst. Nej, inte seriöst, Ekman. Du är världens bästa ridare. Och på knä. I verkligheten är det. Är det? Inte på knä. Åk då! Kolla, det där är vi! Ja, men... Kom igen, Jackie. Fantastiskt, jag klarar det. En timme senare. Men nu vet jag hur man kör, kolla. Äntligen, nu vet jag hur man kör. Wow. Fail. Alltså nu vet jag hur man kör. Ser du snabbt jag åkte? Voilà. Du var ändå så. På tiden.